nei tort blimei. Du frågar varför trolösa skall jag bruta smeka mig av den hand som mig bråder. Nej, tänk nu är du elak. Jag förtjänar en sådan behandling. Jaså, och du har då mod till att försvara dig, att stanna ensam med en far, att överge mig på själva bröllopsdagen, att ge en hederlig bondespanna detta skamliga märke. Om det inte blev skandal, bara så skulle jag. Mitt fel var det ej, jag blir ju